Nej, Kenny, nej! Varning, varning, virus! Typ analyserar, typ kejsar Sing! Kejsar Sing? Är inte han död, vet du? Jo, exakt, stämmer! Hur kan det då vara hans virus som kommer nu då, vet du? Det vet jag inte, Kenny. Jag har inte tillgång till den informationen. Det vet jag inte. Fan vad slut du är. Isko pisko. Deaktiverar jag dig, vet du. Nej! Stopp, Kenny, nej! Jo! Det är fan jag som bestämmer på rymdskeppet ju.